Jimmy här, och det är lite spännande faktiskt, för att han har ju gjort en fantastisk resa måste jag säga, med alla de motgångar som har funnits. Men jag tänkte ställa lite frågor som man kanske inte gillar, men som jag vill ha svar på helt enkelt. Och sen är man ju hemskt intresserad av varför man börjar och sätter sig i en sån här situation, för det är ju vuxenmobben man håller på med i det hans fall. Så jag måste säga att det är fantastiskt att han har klarat det. Jag satt på första parketten en gång på debatterna, kanske inte så, när Annie Lööf kom fram och jag var med Expressen då, du vet. Ja, men det kommer jag ihåg. Jag tror att jag nämnde det i den debatten till och med. För att det var ju, alltså jag förstår inte att du klarar av att stå mot det. Nej. Men du, vad, om vi börjar från början nu, din historia. De pratar ju alltid om dina rötter. Ja, de vill gärna göra det. Nej, ja, precis. Jag var under högstadietiden, nu pratar vi mitten på 90-talet, så ja. Var jag, mina kompisar var moderater. Ja. Och då gick jag med dem i moderat skolungdom. Men jag har aldrig varit moderat egentligen. Så. Men, och sen kom ju EU-omröstningen där, ja. 94 ja. Och då kände jag att då kan jag inte vara med i Moderaterna. Då letade jag efter ett annat parti och då hittade jag till slut det här partiet. Mm. Men vad fanns det då i partiet egentligen? Inte särskilt mycket alls. Men det här var ju, alltså, det är ju lätt så att man glömmer bort det idag. Men på den här tiden så fanns det ju inte internet på det sätt som det gör idag. Alltså det var ganska svårt att få information. Absolut. Så att vi skickade ett telefax till partiet. Och sen tog det några veckor och sen fick vi ett svar på det. Ja, ungefär så hamnade jag i det partiet, det här partiet. Faktiskt. Men när kan man säga att det startade på riktigt som du ser det? Nej, men alltså, när du fick bort... Det parti jag gick med i kan man säga, det från där då min företrädare på posten, Mikael Jansson, som nu inte är med i Sverigedemokraterna längre sedan en vecka tillbaka. Men, så vet han att du startade eget. Ja, precis. Men han hade ju någon slags ambition, han kom från Centerpartiet. Aha. Och hade någon ambition om att här ska vi göra ett normalt parti. Och ja, han lyckades inte med det fullt ut, men det var ändå i rätt riktning så. Och då kände jag att här kan man gå med, så då gick jag med. När blev du partiledare sen då? 2005. Vad kommer det så tror du att de kör med det här rötterna? Vad bygger de på egentligen? Jag har alltid funderat på det, vad de menar. Ja, men, är det de här gamla medlemmarna fortfarande? Ja, det måste det ju vara. Ja. Såklart, och man hänvisar, vi hade ju 30-årsjubileum här ganska i vintras. Ja. Och det var det enda man tjatade om. Och jag kan förstå det, just en sån dag. Så. Men hur intressant är det, var någon, de brukar ta upp en gubbe som tydligen hade varit nazist, som var revisor i Malmöföreningen. Han brukar de använda liksom. Så ärligt talat, hur intressant är det nu 30 år senare? Det är helt ointressant. Men du, jag tänker på, alla har ju en historia som följer. Det är många av partierna i riksdagen. Och jag tänker, varför tar du inte reda på lite deras historia och använder det? Ta det rasbiologiska till exempel. Det är ju väldigt intressant måste jag säga när man läser den historien. Ja, det som låg bakom det var ju två partier. Ja, jo, så är det. Det fanns ju fler sådana grejer, baltutlämningen, vi låg bakom det och så vidare. Varför är ni så snälla i det här sammanhanget? Ja, men det är vi inte, för ibland kan man ta upp sådana saker. Men jag känner någonstans... Det går inte att tjata på det, men man får göra på ett annat sätt. Ja, men jag har inga problem med det. Och det jag vet att det finns folk som till exempel just nu gräver väldigt djupt i socialdemokratins historia. Kopplat till alla de här sakerna egentligen och... Också saker i mer modern tid, alltså kopplingar till kommunistdiktaturer och sådana saker. Och det finns ju hur mycket som helst. Ja, det finns ju det. Men jag tror ändå att jag som politiker och liksom som aspirerar på att vara statsman i någon mening. Så, jag gör nog bäst i att inte sänka mig till den nivån. Det håller jag med. Det är så jag resonerar. Jag menar med att man ska försöka få ut budskapet ändå om man anser att det är fel. Ja, men absolut. Det håller jag med om. För jag menar, jag tittar ju bara på Socialdemokraternas flyktingpolitik idag. Den är ju till och med tuffare än vad vi kräver en gång till. Ja, så är det. Men det är ingen som pratar om det. Det är ofattbart. Ja, men det kan ju också hänga ihop med att de ändrar sig hela tiden. Man vet ju liksom. Men nu ska jag gå på en viktig grej här. Som jag tycker att du har gjort dåligt. Ja. Mitt enda kritik på, alltså, hos er, för jag ansåg att ni hade rätt på mycket. Och en fråga som är idag, som ingen har tagit i, det är varför granskar man inte Migrationsverkets affärer? Mm. Ingen har gjort detta. Nej.
Ingen, de säger att det finns två utredningar. Finns inte en utredning, det har ingenting med ekonomin att göra. Där har du en bomb till katastrofen. Mm, okej, okay. Vi får titta på det. Ja, jag förstår inte varför man inte anmäler. Nej. När Riksrevisionsverket skulle göra det förra året, de skulle, femman hade de aviserat till mig för att få information. Plötsligt ringer de och säger, nej det blir ingenting. Då hade Migrationsverket stoppat det hela. Och skapat en egen utredning. Den har aldrig gjort någonting. För ingen vågar anmäla Migrationsverket, de som arbetar. Det måste de göra i London. Okay. Jag menar, det finns chefer vet, som vill berätta massor. Men de vågar inte för de blir av med jobbet. Ja. Varför har ni inte gjort det? Jag vet inte. Det är ju alltså 100 miljarder i omsättning. Jo, visst. Och jag säger till dig nu, och det står jag för. 25 miljarder utav dem har de bara slängt ut. På dåliga affärer. Mm. Och det värsta är att de fortsätter. De driver idag anläggningar som kostar 5 gånger så mycket som de gjorde förut. För att de ska driva det själva, säger de. Mm. Men i verkligheten så har de uppannat allting på dåligt sätt. Mm. Okay. Vinster i välfärden uppkommer aldrig om du gör rätt upphandling och kontrollerar den. Men det håller jag med om. Varför tar man inte det för slaget också? Nej. Jag menar, det skulle vara förbjudet att inte kontrollera saker och ting. Du ser ju på de här skolorna nu som har fuskat. Det är bara några stycken som har kommit på. Du kunde ta allihopa. Mm. Det myglades något så fruktansvärt i de här sammanhangen. Och det värsta är nu att Migrationsverket är sopar under mattan med de här problemen genom att gå till kommunerna som får ta över problemen. Mm, mm. De är ju katastrofläge, kan jag säga. Så är det. Jag förstår inte hur de ska klara det. Nej, det gör inte jag heller. Det går inte helt enkelt. Ja, men alltså det är sjukt. Alltså, det är den som säger att det inte drabbar någon. Det är ju bara skitsnack. Mm. Jag menar, invandringen kunde bli fantastisk om man hade sett till att sköta integrationen från början. Mm. Jag ville till exempel ha folkhögskolor på anläggningarna där man läste svenska obligatoriskt. För läste man inte obligatoriskt, då fick inte kvinnorna läsa. När männen stoppar hela tiden. Mm, mm. Utav 100 personer så kanske det var 2 kvinnor. För de fick inte. Nej. Men jag hörde ingenting från FI och de här som värnar om kvinnor. Nej, inte ett skit. Det gör man ju inte. Ja? Nej, där hör man inte så mycket om de sakerna. Det är mest andra saker de pratar om, tror jag. Men alltså jag säger att det här är en av de viktigaste frågorna. Att ta upp alltså, och se vilket slarv det har varit. Alltså, och fortsätter. Det är ju det värsta. Jag tycker det är jätteintressant att höra det här, för du har ju insyn i det här. Jag har insyn på allt. Håll på med det här i massa. Jag har folk till och med som kan berätta. Ja, nej, men det är jätteintressant. Och det vi satt alldeles nyss och pratade om, för nu ska ju lägga ju regeringen 5 miljarder till Migrationsverket. Och vi menar att någonstans får det vara stopp. De måste kunna använda sina pengar mer effektivt. Och då kommer ju en granskning. Det statskontoret gjorde en granskning och kom fram till att Migrationsverket skulle inte driva några egna anläggningar. Nej. Men den sopade man bort under vattnet. Mm. Nummer 2 kom hur upphandling sköttes. Och den var ju okej. Fast de missköter oerhört mycket avtal och så vidare ändå. Mm. Nu missköter de alla som har anläggningar. De ger fan att betala pengar till skadorna. Mm. Bara håller in när de får samma dem. Mm. Och de vet att många är svaga som klarar inte av det. Och gå med på vad som helst. Och då frågar jag dig, så här, tror du att verkligen du kan lösa sjukvården på det sättet vi har idag? Jag säger fortfarande, vi sa det för 25 år sedan, jag säger det än idag. Man måste ta bort landstingen, precis som Norge gjorde. Ja, vi vill gå i den riktningen också. Sen tror jag att Ebba och KD driver ju det där i väldigt hög grad. Och så. Jag tycker att de gör det lite för enkelt för sig, därför att det finns i Sverige ett väldigt stort land. Och det går inte bara över en natt liksom flytta över ansvaret till staten. Nej, det tror jag inte i och för sig. Men det vi säger är att vi måste se till så att staten på kort sikt tar ett mycket större ansvar för sjukhusvården och specialistvården primärt. Men att vi på sikt också ska flytta över egentligen all specialistsjukvård till staten. Och så får antingen landstingen sköta primärvården. Eller så får man flytta det också, antingen neråt eller uppåt. Men någonting måste göra, vi kan inte organisera det som vi har gjort idag. Så. Skolan? Skolan är extremt viktig. Hur gör man det? Statliga? Ja, det ska man absolut göra. Sen tror jag inte att det löser allt, men det är ju kommunaliseringen av skolan är ju en starkt bidragande orsak till att det ser ut som det gör idag. Så att absolut, det måste man göra. Sen är ju frågan, vad menar man med att förstatliga skolan? Och det är ju inte alldeles självklart vad man menar. Och vi tittar väldigt mycket på det. Vilka delar av liksom skolverksamhet ska förstatligas? Och vad är liksom rimligt på kort sikt?
Är du för friskvård? Ja, det är jag. Diskussionen handlar egentligen bara om idag om man ska få göra vinst eller inte om man har ett företag. Och, i ärlighetens namn så är det väl för mig ganska ointressant. Om man, sköter man sitt uppdrag, gör man det bra, håller man en hög kvalitet. Och håller det i sig ramarna. Ja, men då gör man inte övervinster. Nej, precis. Och då måste vi bli bättre på att ställa krav. Så att jag vill begränsa vinster i välfärden, men inte genom att förbjuda dem, utan genom att ställa hårdare krav. Kontrollera. Ja, definitivt. Kontrollen finns ju inte idag när man har gjort en upphandling. Nej. Inte någonstans. Det är sjukt alltså. Man kan nästan bete sig precis hur som helst utan att bli diskvalificerad. Mm. Nej, jag förstår inte att det är möjligt. Det är ganska meningslöst. Mm. Om vi nu tittar på nästa fråga här. Det är ju viktiga frågor det här. Poliserna. Mm. De behöver bli fler. Ja, det är alla överens. Ja, nu är de det. Vi har ju drivit det sedan vi kom in i riksdagen. Och nu tävlar alla de andra partierna om att föreslå hur många poliser vi ska ha. KD var väl uppe i 10 000 ett tag. Men det är de allihopa i stort sett. Ja, det är de. Och det är ju såklart vi också. Men det handlar ju också inte bara om antalet poliser. Vi vill ha, jag tror vi pratar om 250 poliser per 100 000 invånare. Det är en rimlig nivå. Vad ligger det ju på? Ja, det ligger väl där någonstans, tror jag. Men vi har ju sett att polistätheten har ju sjunkit något oerhört i Sverige det senaste decenniet. Så det måste man göra någonting åt. Men sen handlar det ju inte bara om polis, utan det handlar ju om att ha civilpersonal som kan göra mycket av pappersarbetet som riktiga poliser inte ska behöva göra. Så att riktiga poliser kan fokusera på att vara poliser istället för att ägna sig åt en massa annat. Sen behöver vi också titta på befogenheter. Så vi har en ny typ av brottslighet idag. Organiserad brottslighet, inte minst. Anonyma vittnen då? Ja, jag tycker inte att det är inte oproblematiskt på något sätt. Men ska man komma åt vissa typer av brottslighet, det kan snacka om terrorism eller organiserad kriminalitet som liksom är strukturell, så då kanske det behövs den typen av åtgärder för att det ska vara möjligt att komma åt dem. De här hedersrelaterade brotten, vad tycker du där? Vad ska man göra? Ska man straffa familjen eller förövaren? Ja, primärt förövaren. Ja, visst, man gör ju inte det. Nej, det är ju tyvärr. Och det är ju ganska bisarrt egentligen att ett ämne som det pratas ändå ganska mycket om, men det händer väldigt lite. Jag undrar vad FI är i de här frågorna. Ja, men till exempel då alla som kallar sig feminister, det där borde vara den första och viktigaste frågan för dem. För att det är den inte, och det övergår mitt förstånd. Jag tycker att alltså vi har det tiotusentals unga flickor idag som riskerar att giftas bort mot sin vilja. Det är ju helt absurt. Som jag ser, en väldigt svår fråga. Försvaret. Mm. Vad gör du där? Ja, vi måste höja försvarsanslagen. På sikt så måste vi komma upp i en nivå för försvaret som är i paritet med NATO-länder med åtminstone 2% av bruttonationalinkomsten. Det är inte lätt. Det är väldigt mycket pengar, men försvaret har ju slaktats mer eller mindre. Men var ska vi ta pengarna ifrån det? 168 miljarder säger man att man behöver inom en period. Mm. Ja, vi gör ju ganska stora satsningar genom omprioriteringar i vår budget. Vi tar pengar från till exempel migrationspolitiken och meningslös integrationspolitik och lägger det på välfärden och försvaret och andra viktiga satsningar. 168 miljarder är allt mycket. Ja, den där siffran har jag inte hört, men ja, alltså det är ju försvaret själv som har. Ja, nej, men det är alltså, ska vi kunna försvara Sverige långsiktigt, så det är klart att det kommer att kosta oerhörda pengar, så är. Men då säger jag till dig så här. Vet du hur många pengar vi lägger på cyberförsvaret eller cyberförsvaret? Det borde jag veta, men det är tur att man har budgetdokument som man kan bläddra i. Jag vet faktiskt inte. Det är nästan inget. Nej, okej. Okay. Det är några stycken som jobbar nu för att lägga något hundratal miljoner. Mm. Alltså det viktigaste försvaret som finns. Jag tror det nämligen inte Putin kommer med sina vapen. Nej, det är ju inte så mycket som tyder på det faktiskt. Nej, jag tror att det blir genom att stänga av länderna. Mm. Då tänkte jag ta upp Arbetsförmedlingen, tycker du om? Nej, alltså? Den ska läggas ner. Den ska läggas ner? Ja. Du vet att de expanderar hårt just nu. Jaså, alltså, det gör de kanske. Bara i Skara öppna med kontor för 150 personer. Ja, ja, okej. Okay. Hyrat lokaler på 10 år. Arbetsförmedlingen lyckas ju faktiskt inte förmedla jobb, och då är det ju rimligt att man gör någonting annat åt det. Vad är ditt alternativ då? Nej, men alternativet är ju att man, idag så fungerar Arbetsförmedlingen mer eller mindre 100% som någon slags integrationsfunktion, där det är väldigt, väldigt få liksom vanliga svenskar som är kunder hos Arbetsförmedlingen. Men har de inte lastat över på program på dem?
Precis som alla strövt rem på kommunen. Jo, det är ju lite så man har gjort. Men det lyckas ju inte. Ingenting av det där fungerar ju. Nej, men det vi tror på att man kan ersätta arbetsförmedlingens arbetsförmedlande funktion, den som inte fungerar alls idag, som inte egentligen finns, vill jag påstå, med privata alternativ där man skapar incitament för dem att faktiskt förmedla jobb, hitta jobb åt de som står längst från arbetsmarknaden. Och vi har tittat på bland annat Australien, där man har ett system där man får helt enkelt inte, är man dålig så får man inte vara med i upphandlingen i nästa omgång. Om det betygssätts och man får inte betalt förrän man har faktiskt utfört ett arbete och så vidare. Och det har ju visat sig att det gynnar framförallt de som står längst från arbetsmarknaden. Mm. Och det är ju det vi behöver jobba med nu. Så att jag tror att det är ett bättre alternativ. Då skulle jag vilja säga banker. Mm. Vad tänker du göra åt dem? De är ju inte bank längre. Nej, det beror på vad man menar med bank. Nej, men det finns inte. De lånar till ut pengar. Typ. Nej, man kan, framförallt kan man inte sätta in pengar på banken. Nej, inte det heller. De har ju inte snart växelpengar. Det blir nästan arga när man kommer in med pengar. Ja, precis. Och gör med dem som hänvisar. Nej, men ställs ingen, varför ställs ingen krav? Nej, men det, vi har några förslag kopplat till bankerna. Och det ena är ju såklart att vi vill jobba med skatten. Alltså när man gör de här gigantiska vinsterna som bankerna gör idag. Mm. Men ändå så är det skattebetalarna varenda gång som får gå in och rädda dem när det går dåligt. Precis. Det är fullständigt orimligt. De här pengarna som användes i den här, ja, vad det nu heter, bufferten som man ska ha, där skattebetalarna fick gå in för ett antal år sedan. De pengarna ska betalas tillbaka och det kan bankerna göra idag. De gör enorma vinster. Det är ett krav vi måste ställa. Men sen också att man kan ta ut mer skatt helt enkelt på dem. Men det värsta är att allt syns ju från Stockholm också. Är det varje när vi diskuterar så är det Stockholm som bestämmer vad fan som är bra och dåligt? Ja, men det är ju dåligt. Alltså det där bör ju ligga åtminstone mer regionalt kan jag tycka. Men vad har ni för idéer på just Norrland för att förbättra läget där? För det dör ju annars alltså, hela Norrland. Ja, och det är ju hela Norrland och det är ju också andra delar av liksom landsbygden. Men kanske specifikt Norrlands inland. Bergslagen är problemet. Ja, visst. Nej, men alltså vi gör ganska stora satsningar. Vad vill ni göra då? Ja, men det vi kan göra är ju dels att vi vill till exempel ha en särskild glesbygdsfond. Så att pengar från gruvnäring och andra näringar, en del av de pengarna ska gå till en särskild fond istället för att de hamnar i staten. Hos staten så ska de gå till en särskild fond för utveckling på landsbygd och i glesbygd. Då får man, som det ofta heter, får man tillbaka en del av det som staten tar därifrån. Vore inte det en bra idé att ha integrationen i Norrland också? Att många invandrare ska få chanser med billiga lån och etablera sig uppe. Jag vet ju flera invandrare som har gjort det med stor framgång. Ja. Hade inte det varit ett bra sätt? Jag vet inte om det är... Det beror lite på vilket perspektiv man har. Jo, men alltså jättebra förutsättningar lånmässigt och så vidare. Ja, men förutsättningarna måste ju också finnas för att ha ett jobb och en fungerande liksom välfärd och allting sånt. Och jag tror inte att man kan bygga det på människor som inte har jobb eller egen försörjning. Utan det måste ju byggas organiskt, dynamiskt. Jo, men det är jag med på. Men alltså, grejen är att det finns många invandrare som har idéer faktiskt. Ja, men det är jag helt övertygad. Jag såg en kille som startade nu tillverka bröd där uppe och hade 20 anställda. Ja, det är jättebra. Hade fått bra förutsättningar att komma dit. Mm. Ja, men det får man väl. Alltså det är väl inget, har man bra idéer så kan man ju förverkliga dem. Och det är likadant som här jag föreslog till Ylva faktiskt. Högkåsarna ville göra om flera anläggningar till folkhögskola för invandrare. Mm. Det vill säga att man bor där tills man kan språket tillräckligt mycket, då lämnar man. Mm. Då har man arbetsförmedlingen gått in som en part. Mm. Vad säger du om det då? Jag har ett annat perspektiv på det. Vad har du då? Jag tycker inte att vi ska ta emot alla dessa människor. Man måste nu förstå att det tar generationer för människor från andra länder, särskilt då de länder vi har haft invandring från nu, att etablera sig i det svenska samhället. Så kommer det att vara. Och jag tror inte det behövde vara det om vi ställer krav ifrån början. Nej, vi har aldrig ställt ett enda krav överhuvudtaget. Nej, men nu, återigen, nu är vi där. Nu är det. Där människor har kommit hit och man har inte fått några krav på sig överhuvudtaget. Jo, men varför kan man inte börja med det? Jo, men absolut. Varför kan man inte kräva nu jävlar det svenska regelverket som gäller? Mm.
Och passar det inte så får man åka hem. Precis, så det är egentligen det jag skulle komma till, att det är det som är vår integrationspolitik. Och det, absolut, varför inte möjliggöra för svenskan är ju det som är grunden för att du ska få jobb överhuvudtaget. Ja, så är det ju. Och svenska är ju inte bara, ett språk är ju inte bara bokstäver och meningar och ord, utan det finns ju underliggande liksom, alltså, för att du ska lära dig ett språk så hela måste du kulturen. Ja, så är det ju. Ja, det tycker så att, och det måste man förstå. Och det vi pratar om då, det är att mer tillgängliggöra, som vi säger, det svenska samhället i de här områdena där det bor mycket människor från andra länder. Har ni aldrig tänkt på den här danska modellen att man begränsar vissa områden? Vi tittar på det just nu, faktiskt. Och vad innebär det? Ja, det kan ju innebära till exempel att man har vissa krav på egen försörjning för att du ska få lov att... Alltså, staten eller kommunen har rätt att anvisa lägenheter. Man har också rätt att avvisa vissa, eller inte avvisa, men man har rätt att neka vissa boende i vissa områden som redan är problemtyngda, om de inte har till exempel egen försörjning och så. Det tror jag kan vara väldigt bra på lång sikt. För att, men den här uppblandningen som danskarna gör, är inte den bra den? Att tvinga fram en blandning. Ja. För någon folk gör det, det är en annan sak. Ja, men... Men möjligheterna? Blandning är ju, det är ju ett sätt att uttrycka det på. Jag tror på att de som har kommit hit, de måste på sikt bli svenskar. Ja, det måste. Och då är ju det egentligen den enda framkomliga vägen, att de blir en del av samhället, så de som ska vara kvar här. Sen tycker jag att Migrationsverket mer borde fokusera på att få hem dem som inte ska vara här, som inte har skyddsbehov och så. Ja, det är 50 000 som är olagligt. Ja, det är det ju, ja, det vet vi ju inte hur många. Nej, det är, men det är minst 40-50 skulle jag säga. Men då säger jag, vad anser du där? Det kommer ju en omröstning snart om detta. Jaha, det gör det säkert. Om ensamkommande barnen, de är 10 000 tror jag. Ja. Eller 9 000. 9 000, ja. Det är ju fullständigt ofattbart att vi fortfarande diskuterar det. Det är klart att de ska inte vara här. Det är ju det primära. Det är 3 miljarder tror jag nästan man lägger på det här under den här perioden då. Det är ju helt absurt som jag ser det. Nu har vi posten då. Vad tycker du om vi ska göra där då? Posten? Postnord, som vi har kvar då. Ja, det tycker jag. Tycker du det? Ja. Men det är ju katastrof. Vi förlorar ju pengar varenda dag. Ja, det gör vi. Men det är ju för att vi har med oss det danska. Jo, men varför ska vi vara ihop med någon? Ja, nej, men ja, okej, du tänker så. Ja, det förstår jag överhuvudtaget inte. Det var ju kul. Bra för danskarna och dåligt för oss. Mycket. Jo, det håller jag med om. Ja, vad bra. Nu har vi fått det på ett kärnare. Jag trodde du ville lägga ner posten. Nej. Det kan vi inte göra. Nej, tvärtom. Det är väl en förutsättning för all IT-handel. Ja, men lite så. Ja. SJ då? Ja, hur gör vi där? Tycker du att det är okej med ökad konkurrens där i världen? Tror du vi får fler passagerare? Nej, jag är lite sådär. Nu åker jag inte så mycket tåg själv längre. Men jag har åkt väldigt mycket tåg genom åren. Och jag kan inte säga att avreglering har gjort det bättre på något sätt, faktiskt, tvärtom. Sen är det ju många problem, alltså vi har kapacitetsbrist och sådär, och det kan jag köpa. Men att vi har en väldig massa operatörer på svensk järnväg och som då opererar på de sträckorna som är lönsamma. Precis. Men där SJ tar ansvar för det övriga, det är ju en väldigt märklig konkurrens. Ja, men vi har samma i apoteken. Ja, exakt samma. Man tar de godbitarna och sen de andra som inte är så lönsamma i en mantidsvärt av. Ja, så är det, men samtidigt så måste jag säga att apoteksreformen har väl ändå fungerat någorlunda bättre än... Skulle du kunna göra systembolaget på samma sätt? Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Systembolaget är ju, för då blir det ju... Jag gillar alkoholmonopolet. Dels av folkhälsoskäl, det är bra att det finns. Sen har vi lite för höga skatter och så, men det är en annan sak. Men framförallt, alltså, ett fantastiskt utbud. Ja, men jag håller med. Och hade vi inte haft det där så hade det ju varit liksom en sorts öl och rött och vitt vin i varandra. Jag tycker så också, men det var inte så att du vet vad det är. Jag gillar den. Du får det fri annars. Ja, tullen då? Vad gör vi åt tullen? Vi ser till att det finns människor som jobbar i tullen till att börja med. Ja, det är en sak. Det finns idag. Ja, det är inte jättemånga. Men, det borde men vad ska de ha för befogenheter? Jag tycker att de ska ha befogenheter i princip. Man bör ha befogenheter att till exempel förverka eller att titta i
ja, vad det nu kan vara, bilar och så vidare. Men har ni lagt sådana förslag? Vi har lagt massa sådana förslag om tullen. Inte minst inför förra valet så pratade vi väldigt mycket om att just tullen har ju en extremt viktig funktion när det handlar om så här internationella inbrottsligor och sånt som åker runt här. Men de har också en funktion när det handlar om den olagliga trafiken vi har på transportsidan. Alltså olagliga lastbilstransporter och så som sker i Sverige. Så du skulle vilja förstärka tullen enormt? Vi lägger ganska mycket pengar på Tullverket, ja. Det gör vi. Ja, och det tror jag är viktigt. Sen är det ju... Alltså, vi behöver överhuvudtaget liksom återinföra gränskontroller och vi behöver överhuvudtaget ha bättre koll på vilka som kommer in i landet och vad som kommer in i landet och också vad som passerar ut ur landet. Och där har ju tullen en viktig funktion såklart. Men det är ju nästan nedlagt. Ja, alltså vi får ju inte, vi är ju med i EU liksom, vi har inga gränser längre så behöver vi inte ha tull heller. Det här striden mellan Stockholm och övriga landet, hur kör det på den då? Vad gör vi åt det? Det är de som styr allting, Stockholm. Ja, är det så? Så upplever folk det? Ja, men det tror jag. Och så kan jag också uppleva det. Samtidigt, så vi har ju en väldigt stor riksdag med representation från liksom alla delar av landet. Och det är ju ett skäl. Jag vet att det är många så här som säger att vi borde minska ner antalet riksdagen. Vad tycker du själv? Nej, jag tycker inte det. Därför att jag tycker det finns ett värde i att till exempel mitt lilla län, Blekinge, har mer än en. Hade vi bara haft en riksdagsman från Blekinge så hade det varit en sosse. Och det är ingen bra situation. Så att jag tycker det är en bra balans som vi har idag. Men det förutsätter ju också att eller det skapar förutsättningar för att hela landet är representerat, även om nu då Sveriges huvudstad råkar vara Stockholm och här sitter den lagstiftande församlingen, men det är inte bara Stockholm är där. Jag tror på decentralisering i väldigt hög grad. Jag tror på att man bör flytta beslut så nära. Men du vill gå ur EU? Ja, absolut. Varför? Ja, bland annat av det skälet att vi liksom frånsäger oss makt över vårt eget land till andra länders politiker och byråkrater som vi inte kan välja och vi kan inte avsätta dem. Det tycker jag är principiellt fel och det är mitt huvudargument mot EU. Sen är ju EU en, ärligt talat, EU är en stor korruptionsskandal, hela EU. Det är ingenting som fungerar. Arbetsmarknaden då? Vad gör ni där? Vad har du för förslag? Pratar vi alltså... Nej, överhuvudtaget att få folk i sysselsättning på ett eller annat sätt. Ja, idag är ju inte det ett stort problem. Förutom då för vissa grupper, till exempel invandrare. Och det handlar ju om språket ofta. Det handlar om språket nästan, men inte bara språket, det handlar också om, alltså, det handlar om social kompetens också. Jag själv arbetsgivare, jag har haft folk som inte kan svenska tillräckligt, vi kan ju inte ha dem kvar. Nej, det är ju självklart. Det går ju inte, alltså, det går ju inte att ha en livsmedelsindustri med hårda krav och om de inte kan läsa etiketterna. Nej. Och det blir fel. Till exempel. Då går det inte. Jag tycker så här, ni skulle gjort en grej där med just den här arbetskraftsinvandringen som diskuteras ofta med kompetenta människor man skickar ut och så vidare. Alltså en läkare som har en läkarmottagning, en månad så måste han lägga in sin lön och sen när han som bedömas så har han fått ut för lite lön och sen skickas ut. Alltså det får inte vara på det sättet. Och där har vi faktiskt tagit initiativ. Men jag tror inte, tyvärr fick vi inte med oss den övriga oppositionen på det. Men det är ju helt absurt. Men det är så, samtidigt då som de här afghanska männen ska få stanna. Ja, precis. Det är helt absurt. Nej, men jag säger att ni skulle driva sådana frågor mer än de positiva frågorna också i det här sammanhanget. Ja, men absolut. Och det gör vi. Ja. Men ni svarar hårdare i så fall att ni ska få ut det. Det passar inte riktigt in och då får man inte riktigt... Nej, jag förstår spelet. Så är det. För det är ett spel hela tiden, politik. Ja, tyvärr. Tyvärr är det. Det är inte så att man tänker på landet i första hand. Nej, alltså du har ju själv jobbat i det här huset ett antal år. Ja, du vet ju hur isolerad man är när man kommer in innanför spärrarna här. Och det blir en egen parallell verklighet här. Och det man tycker är jätteviktigt i det här huset, det har ingen utanför hört talas om. Men du, det jag tänkte på här nu. Hur upplever du själv det här att du är ganska ensam egentligen mot de andra? Ja, fast det är inte riktigt så längre. Det är inte. Nej, men... Du har upplevt att det är mer positivt. Men de vill ju inte samarbeta. Utåt sett. Men utåt sett så är det, nej men jag upplever inte att det, alltså de är väldigt trevliga, de andra partiledarna. Det. Och sådär. Och sen kan jag tycka att det är lite barnsligt det här, att man inte har fattat att vi är 8 partier i riksdagen. Och att man, ska man kunna styra landet så måste man nog prata också med oss. Men ändå, de skyller ju på oss. De tycker att det är vi som orsakar kaos och sånt. Det är ju faktiskt deras sandlådementalitet som gör att det är svårt att styra. Men blir det inte bättre med Kristersson? Han tog ju bort sandlådan. Ja,
Gjorde han det eller? Nej, det tycker jag verkligen inte. Alltså, han är väldigt bra på att säga en sak och göra en annan. Han vill gärna ha mer vuxna i politiken, vet jag att han sa vid något tillfälle. Men frågan är hur vuxen han själv är när han samtidigt då säger att han vill komma inte att samarbeta med Sverigedemokraterna trots att hans egna väljare faktiskt vill det. Och sen ställa en fråga till dig nu. Du var på slottet på kungamiddagen. Mm. Det var en person som hälsade bara, va? Nej, det är ganska många som hälsade. Ja, men lite mer att prata med dig. Han heter Lars Bäckström. Ja, just det. Men han träffade jag där. Mm. Vad fan får jag för pengarna? Han fick ju ett helvete för det, kan jag ta. Jo, men vi gör just det. Men alla sa skälligt på honom. Träffade jag honom där? Alltså? Ja. Han berättade då att han hade träffat dig på slottet och att han hade börjat prata med dig och de andra blev vansinniga. Mm. Så okay. Satt vi bordet bredvid och frågade hur man kunde prata med Jimmy Åkesson. Okay. Du upplevde aldrig det? Nej, men jag, det är jättemånga som pratar med mig där. Jo, men hur upplever du själv? Alltså? Det är trevligt. Alltså, det är... Du upplever inte att det är, nej, men så här. En spärr emellan? Jo, men det är det. Absolut. Tills tredje eller fjärde glaset champagne. Sen försvinner den där spärren och sen är alla jättenyfikna. Ja. Ja. Så, men det är ju lite sådär, man kan ju inte vara den första som syns. Men nu när du blev sjuk sist, hade inte det med det att göra att du fick press? Ja. Det är klart. Det är klart att sånt spelar in. Att man, du har hela tiden att liksom, ja, men du ser i ögonen på folk att de föraktar dig. Ja, men du, vad tänker du om vi nu tittar framåt här nu på valet här nu? Om ni får 20% här. Vad tror du händer då? Vad tror du händer? Ja, det beror ju helt och hållet på läget i övrigt. Jag har sagt det, jag tycker det skulle vara väldigt spännande om vi och Socialdemokraterna hade en potentiell majoritet i riksdagen. Du kan tänka dig. Nej, jag pratar inte om samarbeten och sånt nu. Utan jag pratar om vad får det för konsekvenser för till exempel hur Ulf Kristersson resonerar. Därför att han räknar ju med att vi kommer att stötta en borgerlig regering utan att få någonting tillbaka, utan att de ska prata med oss. Och för mig så har jag alltid sagt att det viktiga för mig, det är ju vad som kommer ut i form av politik, inte vem jag pratar med eller så. Det är ganska ointressant. Men det är klart att vi ska ha ett inflytande som är i proportion till vårt väljarstöd. Det ser jag som självklart. Det är demokrati, kallas det. Ja, precis. Men den är avskaffad tyvärr i Sverige idag. Ja, men tänk om Ulf Kristersson inser att oaktat vad Vänsterpartiet och Miljöpartiet hittar på, att vi skulle, för de kommer inte lägga, om Miljöpartiet och Vänstern och sossarna hamnar i opposition, så kommer de ju inte lägga en gemensam budget. Det är ju inte sannolikt. Men om Socialdemokraterna kommer ju lägga en budget. Och om vi då, genom att hypotetiskt skulle kunna rösta på den budgeten och få, då att den får majoritet. Det ställer ju vissa krav på Ulf Kristersson om han vill vara statsminister. Så det skulle vara kanske det mest intressanta parlamentariska liksom, läget för oss för att kunna utnyttja vår roll. Men är realistiskt då? Tror du Socialdemokraterna skulle aldrig komma till? Eller? Nej, det tror jag inte, men det spelar ingen roll. Vi kan ju rösta på deras budget ändå. Ja, om vi tycker att den är bättre. Absolut. Och det ställer ju krav på de som då vill regera att leverera politik som vi tycker är bättre än den som Socialdemokraterna levererar. Det är ett sätt att få inflytande, även om de inte vill. Hur skulle du vilja ha det då? Ja, men du fick önska. Jag håller ju på med det här för att jag vill förändra samhället. Jo, men det förstår jag. Hur skulle vi vilja köra ihop med? Vilka skulle vi vilja samarbeta med? Ja, men jag har sagt att det som just nu känns mest naturligt, det är ju Moderaterna och då eventuellt Kristdemokraterna om de nu blir kvar i riksdagen. Därför att Kristdemokraterna är i grunden också ett konservativt parti. Även om det har blivit socialliberalt som alla de andra partierna mer. Men det finns en konservativ ådra där. Vi är ett socialkonservativt parti och Moderaterna är åtminstone till hälften ett konservativt parti. Det skulle kunna bli ett vettigt liksom, regeringsunderlag. Det tror jag. Men nu har Centern och Folkpartiet går över till sossarna. Mm. Vad händer då? Ja, det vet vi ju inte. Men det är ju... Jag har svårt att se det, faktiskt. Det borde vara det. Ja. Argumenteringen är ju inte precis så. Nej. Men alla är till salen. Ja. Jo, men så är det. Och det är... Nej, men allt handlar ju om man kan få ut. Ja. Och det jag tycker att borgerligheten borde göra, det är att lägga ner den här alliansen och sluta låtsas som att den finns och öppna upp för andra alternativ. För att annars blir det väldigt svårt att få regeringsmakt i Sverige.
Ja, det håller jag med. Jag förstår inte hur de ska lösa det. Nej. Jag tycker det är alltid oärligt om man inte talar om hur man tänker göra. Ja. Ja, ja, jag tycker att Åkesson får ett okej betyg. Alltså det måste jag säga. Han har svarat bra på de flesta frågorna. Och jag är inte överens om allt. Men det kan man aldrig vara. Demokrati bygger på att man respekterar varandras åsikter. Och nu har jag fått Sverigedemokraternas åsikter i många frågor. Men som sagt, vad jag tycker, om jag säger ett tips till Sverigedemokraterna. Granska deras andras bakgrund också. Jag tycker det är oförskämt att hänga ut någon som sitter i glashus. Tackar så mycket. Nej, det var trevligt. Ja, spännande. Det är perfekt.